Ja, nykomlingen i Chillout-familjen, Chillout Expedition. Vi har lanserat tre nya produkter den 1 oktober i år. Först, Chillout Expedition Chardonnay kommer i en PET-flaska. Och varför då PET-flaska? Jo, för att det är klimatsmart. Det innebär 45% mindre koldioxidutsläpp, 100% återvinningsbart. Den är också lätt att bära, lätt att kyra och lätt att återförsluta. Så att väldigt bra att ta med sig på exempelvis en picknick. Detta är ett friskt och fruktigt vin. En del tropiska inslag. Passar väldigt bra till kycklingrätter, fiskrätter och även sallader. Sen har vi även vår andra PET-flaska, Chillout Expedition Red. Som är en blend på ett flertal druvsorter, framförallt Cabernet Sauvignon, Shiraz, Merlot, men även typiska sydafrikanska druvor som Pinotage och Ruby Cabernet. Det är ett ganska lätt och kryddigt vin. Karaktär av mörka bär. Liten brand touch som är ganska typisk för Sydafrika. Lite blåbär, kryddighet. Och även en del lakris. Den här kommer även i en bag-in-box som inte finns i så många Systembolaget butiker för tillfället, men går att beställa i varenda Systembolaget butik.